Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och idag ska vi öppna Maybelline New Yorks adventskalender. Det här är Maybellines Sylvester Countdown. Och det här är inget mindre än en 31, jag ska se om jag kan få upp den bara, 31 dagars adventskalender. Jag har köpt den här på Zalando. Jag har öppnat Maybellines kalender förut. Åh, kolla vad gullig. Och nej, jag kan inte. Drei sind sen wir acht sieben. Nu ska jag försöka då. Svansisch till 20 eller? Skitsamma, nu ska jag, nej 20 kan det inte vara. Jo kanske, ja vi får se om det är ut där. Det här är som ni förstår av min otroligt dåliga tyska. Så säg inte det till min gamla tyska lärare, vad ska hon tycka om det? Att jag har glömt allt. Och det här är, jag har köpt den här helt själv på Zalando.se. Och de har ju som en tysk, alltså alla skönhetsprodukter på Zalando kommer liksom från det tyska sidan, inte från Sverige liksom, även om det är .se. Så den här säljs inte i Sverige. Om den här finns att länka någon annanstans där jag har en reklamlänk, så kommer jag att länka den här redan för. Det kommer också en Maybelline video till där jag öppnar två av deras minikalendrar. Men är ni sugna på Maybellines vad heter det, adventskalender, så finns den alltså på Zalando där jag har köpt den. Och idag tänker jag att vi och hoppar in i den här busen helt enkelt. Jag har redan öppnat massor av adventskalendrar. Jag heter Margareta Gräs. Jag gör sminkcontent året runt. Men så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Och i år är inget undantag. Ni vill inte missa spellistan. Definitivt inte. Och jag tävlar också ut massor av adventskalendrar. Så får vi helt enkelt se om det landar någon hemma hos dig. Men nu hoppas jag. Jag ska trycka här på min lilla fokusknapp. För jag tycker att det ser lite roligt ut. Men jag hoppas att ljuset är bra, jag jobbar på det. Nu hoppar vi in i lucka nummer 1 i Maybellines 31 luckors adventskalender. Och i första luckan, nej! Att de gör så här jämt, vad i helvete. Maybelline har lagt i sin första lucka en concealer. Det här är alltså deras multiljus, alltså deras jävla fucking concealer i 01. Den här är svinbra, men man kan inte, man får inte lägga en concealer i en kalender. Alltså, jag har ett mycket bättre här, I'm sorry. Det är inte okej. Jag vill inte prata om det mer. Lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så har vi en mini, jag har aldrig sett en mini Maybelline mascara innan. Jag förstår ju att det kommer vara mini i den här, det är ändå 31 luckor liksom. Det här är deras Colossal Mascara i svart. Och jag har inte använt den här på så många år. Den här som är lite, vet, ni vet säkert vilken det är, de har inte så många gula. Den här är bra om inte jag missminner mig. Maybelline generellt gör väldigt, väldigt bra mascaror. Så det tycker jag är bra. Drei, vier, fünf, sex. Ja, ni fattar. Vi kommer komma vidare. I lucka nummer 3 i Maybellines adventskalender så har vi fått en läpppenna. Och det är i fullstorlek. Det kommer nog vara bara smink i den här tror jag. Och därför så tror jag kanske att den kommer bli poppis. Jag har ingen aning om lagerstått så på Zalando, men den finns i alla fall där. Det här är deras Color Sensational Lip Pencil. 132 Sweet Sweet Pink. Och det är en ljusrosa. Väldigt fin, jag tror inte att vi har de här Color Sensational Lip Liners i Sverige, eller? Kanske. Kul, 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 kul. Lip Liner, fullstorlek. Fer, fer, fer. Fer, fer, fer. Åh, ett nagellack. Vi har definitivt inte nagellack ifrån Maybelline i Sverige, eller? Det här är deras Express Finish. Express Finish 40. Dries in 40 seconds. Nagellack, topplack gissar jag. Fünf, fünf, fünf. Fünf är stor. Jag kan säga det på tyska också, jag behöver inte bara göra Wimpernsange. Oj, vad fanken är det? Jag har alltså inte läst ett ord i tyska på 10 år, hörni. Så mobba inte min. Ah, det är en franspyre. Jag har inte pratat ett ord i tyska på 10 år. Ni får ursäkta mig. Okej, det är alltså en franspyre. Spanish. Jag ska sluta med det nu. Jag ska inte fula med tyskan, snälla. En Maybelline franspyre. Jag tror inte den finns i ordinarie sortiment. Men det är väl kanske någonting vi alla gillar. Sex är här borta. I lucka nummer 6 så har vi en fullstorlek mascara. Och den här finns definitivt i Sverige. För att jag har haft den relativt nyligen faktiskt. I år. Det här är, den här heter, jag undrar vad den här heter på svenska.
Jag vet faktiskt inte, men jag tror att det är, jo, Falsies Black Drama. Och det är så här ser också Koloss, jag kan inte uttala det, den gula ser ut den här tuben liksom. Very, very nice. See you tonight. Vad är det, nummer 6? Då ska vi ha nummer 7. Det står 7 på honom. Lucka nummer 7 är Color Sensational Lip Pencil i 540 Hollywood Red. Återigen är fullstorlek och det ser ut som en väldigt jävla roströd. Väldigt jävla roströd, det var jävla brutalt, men det är en roströd färg. Och den ser super super fin ut faktiskt. Spännande. Very excited about it. 8. Har vi här. Jag vet inte varför Maybelline aldrig har adventskalender i Sverige. Åh, de här är nya. De har precis kommit till Sverige tror jag. Jag vet inte hur nya de är generellt. Men det här är deras Cheek Heat och det är en Sheer Gel Cream Blush. Och vi har här ifrån Rose Flash. Den här måste jag nog spara och testa. Den ser, jag har sett den på TikTok och så, den ser fin ut. Men jag vet som sagt inte varför de väljer att inte ha en kalender i Sverige. Typ L'Oreal och så brukar jag, Maybelline ägs ju av L'Oreal och så. Och L'Oreal brukar ha en, men Maybelline brukar inte ha en. Och jag vet faktiskt inte riktigt varför. Det här är ett glas med energidryck. En så kallad Nocco. Nu ska vi se. 9 letar vi efter, eller? Vi var på 8 nyss, då är vi på 9. Nu. Och i nummer 9 så har vi deras Tattoo Liner Gel Pencil. I matt svart, nej förlåt, Striking Navy. Så det är mörkblå faktiskt, den ser fan svart ut alltså. Det är en fullstorlek kralpenna. Och än så länge kan jag säga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Med naglacket. Alltså alla egentligen fullstorlekar förutom mascaran hittills. Om man kan säga att det här är en fullstorlek. Vilket jag tycker att man kan. Och det är ju fucking bra alltså. Så här. Ja, det är fucking bra. Så här kort in på kalendern. Sexen, det är ju 16, Dreisen är 13. Vad letar jag ens efter? 10? Nej. Sen, det är väl 10 för fan. 3, 6, 9. Sen är väl ändå 10 eller? Schwanzisch är ju 20. Okej, i den här så har vi från Garnier faktiskt. Garnier ägs ju också utav L'Oreal. Så de går under samma paraply, men jag förväntar mig inte en Garnier micellär vatten. Det här är ju deras micellär ögon makeups. Så den är micellär vatten med olja i för att ta bort ögon makeup. I en riktigt bra storlek. Jag gillar Garnier jättemycket. Så det var ju roligt, jag visste inte att den kunde vara här i. Det är väl ingen chockering egentligen, men I didn't see that one coming. 11. Nagellack. Det här är deras Fast Gel Nail Lacquer. Och den lila jättefin färg som matchar kalendern jävligt bra. Färgen heter Plum Party. Verkligen super super fint. Som sagt, jag är ganska säker på att Maybelline inte har nagellack i Sverige. Jag kan ha fel eftersom jag obviously inte använder nagellack. Men jag är ganska säker på att jag har rätt. Jag är ganska säker på att jag alltid har rätt. 12. Ska vi öppna nu? Och där har vi en mini utav deras Last Sensational Sky High Mascara. Och som sagt, jag har aldrig sett de här minisolekarna innan. Jag sparar jättemycket minisprodukter från kalendern för jag älskar att ha det när jag reser. Samma lilla storlek som Colossal. Älskar Sky High. Jag tyckte att jag såg en spoiler på framsidan utav den här kalendern. Att man kommer få en fullstorlek av den nya svarta Sky Highen. Sorry for the spoiler. Jag bara 28. Men vi skulle ju öppna så många såklart. Vad fan var det här för lucka då? Var det 13 jag öppnade nu eller? Nej, Dreisen är ju det. Jobbigt att behöva tänka på tyska och... herregud, okej. Det här har inte vi hemma. Det här är aldrig, jag visste inte ens att Maybelline hade något sånt här. Snälla, hur 90-talet ser det här ut då? Det här är Maybellines Soft Makeup Remover Fresh Lotion. Går bra för ögon och händerna. Fresh lotion. Jag måste lukta hur det luktar. Ah, luktar rent, du vet. Spännande, jag visste inte ens att Maybelline hade den här typen av produkt. Nej, de har inte det här. Det här är anledningen till varför jag älskar att handla skönhet i andra länder. Lucka nummer 14 är med på. Vi ska se vad som
är i den här. I den här så har vi deras color tattoo 24 hours i Infinity Wipe. Och det är typ som en... Har ni någonsin använt MAC Paint Pots så är Maybellines 24 eller Color Tattoos extremt, extremt lika dem. Det är alltså en krämskugga som torkar ner helt matt och sitter som berget tills du tar bort det med oljor. Absolut älskar, jag tror att de här också har utgått i Sverige. De här har jag ägt typ alla vid ett tillfälle. De här är så fruktansvärt bra och de håller fortfarande. Jag hade några kvar ända tills jag flyttade till huset i våras. Då gjorde jag ju en jättestor rensning. Men ja, Color Tattoo, Infinity White. Spännande! Spännande, spännande! 15! Här har vi också något speciellt, tror jag. Det är en Maybelline Makeup Blender. Jag vill veta om den är hård eller mjuk. Det står att den är latexfri. Den känns faktiskt för, alltså den känns faktiskt riktigt mjuk. Spännande! Det här är lite svårt för mig att avgöra då. Jag vet ju inte exakt hur sortimentet ser ut i Tyskland och så. Men i Sverige har de i alla fall ingen svamp. Jag vet inte heller om det liksom är gjort för kalendern. Jag vet liksom inte om de har, förstår du, den här lilla fransböjan, eller om det är en kalendergrej. I don't know. Jag kan gissa att det kanske är en kalendergrej, men det är bara en gissning. Nu är det 16. Ni hör ju uttala saker, herregud. Blöder ju. Åh, vi har fått en mini av deras primer, matte och poreless primer. Och det här är deras mattifying, alltså den nedmattande primern helt enkelt. Inte min grej, men jag älskar Fit Me-linen generellt. So that is good for show. 17. Gud, vi var på 17 och 31, ni vet. Jag försöker lägga på ett kol så att ni inte somnar mitt i, men... Här har vi fått en till lash. Nej, det här är vanliga. Just det, jag glömde bort att det finns en vanlig Lash Sensational. Den ser ju också ut så här i tuben, men den är då i de här färgerna. Jag tänkte bara, men gud, jag redan fått Lash Sensationals Sky High, men det här är ju alltså deras vanliga. Och de här från Maybelline återigen. Väldigt bra, det här blir perfekt att lägga i min stash för reseändamål. Om vi säger så. Vad har vi då? Var det där 17 jag öppnade eller? Då ska vi öppna 18. Jag undrar vad de tänkte när vi skulle ha 31 dagar. Get ready for the new year. Okej då. Här har vi en till color tattoo. Är det det? Är det koppar? Nej, det är brons. Oh, där är det. Det här är on and on brons. Alltså ni som har hängt på OG YouTube, alltså ni vet. Det här är alltså samma, ni vet, krämskuggorna, alla color tattoo. Och det här är för en on and on brons. Den här ska jag 100% behålla. Det är en perfekt fin bronsingfärg. Och det här är verkligen en produkt du kan vara så färdigt. Älskar! Gud vad roligt! Alltså wow! Alltså om och om brons alltså. Så jävla sentimentalt ibland. 19, det där var 18 eller vet du, det måste det här vara 19. I 19 tror jag också, jag tror att de är som är i de här. Ni vet som är i de här kartongerna. De tror jag är gjorda specifikt för adventskalendern. Och det här står silikon rengöringspad. Okej, det är en sån här ni vet. Man kan ta rengöringen och rengöra med. Sure, alltså helt okej utfyllnad. Speciellt en 31 luckors kalender. Vad fan ska jag annars göra? Vad fan var det där för lucka 19? Det måste ha varit 20 nu eller? I 20 så har vi... Åh, Baby Skin Instant Pore Eraser. Maybelline är så jävla underskattad ändå. För det är fan, om man har hängt på skönhets YouTube, Instagram, TikTok sedan tidernas begynnelse, så har man ju sett alla de här produkterna gå viralt innan viralt ens var en grej. Och det här är liksom, den här och Smashbox original primer var liksom the OG primers förut. Och det är en jättetrevlig silikonbaserad primer som slätar ut huden. Har man problem med djupa porer och sådär, man tycker att det är störigt och så, det är en sån här typ av produkt fantastiskt bra. Och det är jättekul att man får en fullstorlek av den. Jag vet inte ens när jag såg den där typen av primer förut, alltså senast. Om jag ska vara helt ärlig, här har vi väl en penna till då. Det här är lucka nummer 21. Gud, man tänker att man snart är klar när man är på 21, men det är vi jävla inte. Åh, de här är kanoners. Det här är Color Sensational Gel Lip Liners. De här är jag ganska säker inte finns i Sverige.
För jag har köpt de här utomlands tidigare. Och jag har också bett mina kompisar köpa de här till mitt makeup-artist-kit förut. Det här är Dusty Rose. Den här har jag använt just exakt den här också. Och den är jättetrevlig. De här formerna är lite mer lik typ LO Cosmetics lip liners eller Kajas senaste från MTV-kollektionen som har liksom en otroligt krämig formula. Och sen liksom, om man jobbar med den och sen torkar den ner, hänger det med. So that's nice. Och jag gillar den färgen jättemycket, nu river jag allting. Hejdå med er. Otippat gräs. 22, i 22 har vi ett nagellack, ett Superstay 70s Gel Nail Lacquer. Och det är i färgen Muted Mocha. Som verkligen är en superfin, väldigt kall och så här lite smutsig rosa liksom, nästan lite lila. Riktigt fin mocha färg. 23. I 23an så har vi en penna, eller en pensel, förlåt. Och det har vi inte heller i Sverige tror jag. Det här är en platt pensel. Nu ska vi se här om jag kan... Oj. Maybelline New York. Spännande. En del av det här sminket måste vi definitivt testa, eller? Det är typ en sån här testa smink från de svenska länderna. Jag brukar ju göra det. Och är det något speciellt som ni ser så måste ni skriva det här nedanför. 24. I 24. Det här är egentligen, det här är julafton då. Vad var det i dig, bubbis? Åh, jag har ju såna här, jag har ju så fina, vad heter det? Åh nej, jag måste gå runt åt helvete här nu. Men jag tänker inte klippa bort det här, ni får vara med. Åh herregud, vet jag har såna här fina möbler i år, så att jag ska förhoppningsvis sluta göra så här. Men det kommer ni ju märka att det kommer jag inte sluta med. Åh, herregud, okej. Sätter vi tillbaka min lilla stol. Herregud, i, på julafton i år så kommer vi att få en fullstorlek mascara och det här är deras Lash Sensational Sky High i Cosmic Black. Och den har ju då fått den här nya förpackningen, du vet, som är tvärsvart. Sky High från början är ju tvärtom rosa med svart text. Och det är ju roligt att få ytterligare en fullstorlek mascara tycker jag, speciellt på julafton liksom. 25. Vad gillar ni med nya setup? Nu när det har gått några videor. I lucka nummer 25, dagen efter, det är juldagen också kallad, det är Express Brow Fast Sculpt Mascara i Clear, det är alltså deras brow gel. Och den är som sagt genomskinlig och det är 6 ml sådär, fullstorlek. That's sick alltså. 26, annan dag jul. Då är vi bakfulla, nej vad ska jag. Ett fullstorlek läppstift, jag satt precis och tänkte det. Vad fan är alla läppstiften då? Ska vi inte få några år? Det här är en fullstorlek i färgen Rose Diamonds. Och wow, vilken fantastisk fullrosa. Åh, vad det här luktar gott. Älskar också Maybelline läppstift, de gör det jättebra. Men jag tror inte att de har den här varianten utan läppstift kvar i Sverige. Jag tror de har en annan line här. I'm not sure. 27. I 27 så har vi en Expression Kajal Life Refine. Spännande, spännande. En svart vanlig träkajal. Hade vi inte fått en svart kajal innan eller? Det var kanske en gelkajal eller? Är det en vanlig i trä? 28. Vi har 4 luckor kvar nu. I 28 har vi då lite pappersskit. Och nej, det är eyeliner tape. Det var ju fancy eller? Det är sådana här små, ni vet, klisterlappar som man kan sätta för att tracea eyeliner. Inte dåligt, men definitivt en lite tråkig lucka, om man ska vara ärlig. Och det verkar vara 12 stycken sådana typ bitar. Ni kan också dela dem på hälften, kan jag säga, så har ni 24. It works perfectly fine. 29. Nagellack, jajamän. Fast Gel Nail Lacquer i färgen Nude Flush. Som är en skimrig, typ lite beige ton. Super, super gullig verkligen. Nu har vi 30 och 31. Och i lucka nummer 30 så har vi deras Superstay Eraser Lip Color Remover. Oj! Är det som en olja eller? Jag måste bryta upp den för att se. Ah, det är som en olja
på stick. Och sen så målar du det på läpparna för att sen kunna ta bort dem då, flytande läppstift och så. Inte helt dum, jag gissar att den här är, de har ju så här Super Stay Liquid Lipstick typ. Jag gissar att den är liksom framtagen för det. Och sen tar vi lucka nummer 31. Och i den sista luckan är det just ett Super Stay Matte Ink. Och det var de här jag menade. Och det här är då den röda som heter 20 Pioneer. Och de här är superbra, de sitter svinigt jävla hårt alltså. Så man behöver verkligen en oljerengöring. Som vi precis fick för att ta bort den. Och där har ni, så har ni Maybellines adventskalender 2023. Och jag måste säga, vad jag minns nu, det här är ju lite mer en vecka sedan jag beställde den för att jag har varit iväg, så betalade jag inte jättemycket pengar för den här, så den här är riktigt bra. Det är en hel del fullstorlekar, det är inte så, alltså de utfyllningsprodukterna som är roliga utfyllningsprodukter. Och jag tycker att det här generellt är ganska rolig kalender, om jag får säga det själv. Det kommer ytterligare en video till med Maybellines minikalendrar, det är två stycken, alla fem luckor. De kommer en egen video så att den här videon inte blir alldeles för långt. Jag hoppas att ni har gillat den här videon, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det sedan tidigare. Och jag tävlar ju då som sagt ut massor av adventskalendrar. Jag öppnar också över 100 stycken. Och resten utav året gör jag också skönhetscontent som jag hoppas att ni är med på. Superkul kalender. Skriv jättegärna ner i kommentarsfältet vad ni tycker om den, så blir jag superglad. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!